Att det ens går att studera stjärnor och galaxer i rymden på såna enorma avstånd är något jag tycker är helt fantastiskt. Jag drömmer om att forska inom astronomi om galaxer som till exempel The Sunburst Galaxy och hur såna galaxer kan hjälpa oss att förstå hur universum såg ut och fungerade för flera biljoner år sedan. Jag heter Karin Källgren och jag har precis gått ut kandidaten i astronomi. Det handlar mycket om att räkna på saker, till exempel processer som pågår inuti stjärnor. Det hjälper verkligen om man har en passion för just matematik och fysik och inte ger upp när det blir svårt och utmanande. För det lönar sig verkligen när man kommer till de roliga astronomikurserna i trean. Med den matte, fysik och programmering man får med sig i kandidaten finns det massor med möjligheter att få jobb utanför forskningen. Inom astronomi så krävs det ofta att man sorterar väldigt stora datamängder och det är något som efterfrågas inom många olika fält som data science, big data och bildbehandling.